V86 avdelning 1. Där har startbilen släppt iväg fältet. 1 oktober Kronos öppnar bra liksom nummer 4 MT Fortune Winner invändigt även nummer 1 Prada Klock och oktober Kronos är inte omedelbart i täten i alla fall. Nej, jag tror att Adrian tog det lite lugnt där och vill låta dem köra, låta spetsrum ta slut och sen gå fram och överta ledningen. Så att han, jag tyckte han gjorde helt rätt. Han går inte in i någon spetsrum direkt och riskerar någon galopp eller något. Så att det var helt rätt. Nu är det väl möjligen så då att han kommer när spetsstriden har lagt sig. 3 oktober Kronos först i andra spår. Här kommer Adrian Colgjini, precis som du var inne på. Ja, och det var ett klokt beslut tycker jag. Han riskerade ingenting och han visste att de skulle släppa till när han kommer. Så att det var mycket klokt kört. 500 meter, 1.09,9. Det är en snabb fart. Det såg ju inte ut att gå så där våldsamt. Men förutsättningarna är utomordentliga. 24 grader varmt och ett strålande solsken. Nu har vi här på Åby-ovalen. 3 oktober Kronos satt sig i täten med ett Prada-klock i rygg. 6 online Damored som hamnat först utvändigt. 4 MT Fortune Winner finns i tredje invändigt. 7 Need for Speed. Jörgen Sjönnesson har andra ytter. Och på pappret värsta motbudet nummer 8 Red Dead Superb. För Björn Goop finns som 4 i andra spår. När vi kommer till passeringen den första kilometern, då stannar klockan på 1.13,4. Längre ner invändigt nummer 2 God Speed och slutar klockan över 5 Ivory Queen. Och nu har ju farten bedärrat en hel del och loppet har ju gått så här långt. Helt i oktober Kronos och Adrian Colginis händer. Ja, verkligen. Om vi jämför med när han startade på Halmstad näst senast, då fick han öppna 10.7 första varvet och han höll ju väldigt tappert och fick stryk av BB Sugarlight. Nu får han bestämma ledningen och jag tror att han kommer dra upp tempot här de sista 600-700 metrarna och grilla konkurrenterna rejält. Och det borde vara en toppchans. 3 oktober Kronos leder med 600 meter kvar. Björn Goop är ute i fjärde spår möjligen med nummer 8 Red Dead Superb utvändigt om nummer 7 Need for Speed. Ryggledaren, där har vi nummer 1 Prada Klock. Om det nu möjligen är någon som ska kunna hota ledaren som fortsätter i hög fart just nu. 6 online Damour finns utvändigt. Prada Klock kan inte haka på. Svänger in mot upploppet här och det ser ut att vara avgjort. Ja, det ser avgjort ut bara att inte slå in någon handbroms eller något nu, men han ser fortfarande jättefin ut och har fan ruska livet. Han får komma online Damour invändigt, men det ser ut att gå bra. 3 oktober Kronos har vi hela under kontroll. Adrian Colgjini, oktober Kronos! Och sansat inledningen, det visade sig vara en god taktik. Sen skötte oktober Kronos resten och infriade favoritförväntningarna med den äran. 3 oktober Kronos vinner V86-1. Så är det Adrian Colgjini, precis som du var inne på, lugnt och försiktigt. Han tog sin 18:e seger som kusk i år och passerade faktiskt nu då 3 miljoner kronor inkört, Adrian Colgjini. Ja, jag tycker han har utvecklats som kusk rejält och här måste vi berömma. Han ger sig inte in i någon spetsid. Han tar det lugnt och låter positionerna intas och sen går han fram. Och han riskerar inte att köra galopp eller någonting sånt, så att det var mycket klokt styrt. Och hästen var huvudet högre än sina konkurrenter. Ja, som vi spekulerade på, eller om i förhand då. Skönt för er såklart att vara kvar. De flesta av er är det ju i alla fall, i och med att den stora favoriten omgångens största vann den första avdelningen. Oktober Kronos, tränad av Ludvig Colgjini, körd av Adrian. Vi återkommer med mer strax. Resultat V86-1. Åby Stora Pris Next Week. Här segrade nummer 3 oktober Kronos och Adrian Colgjini. 2 blev 6 online Damour, Johnny Takter. 3 blev 7 Need for Speed, Jörgen Sjönnesson. Ordningsföljd 3-6-7. Segrande oktober Kronos är uppfödd i Italien, ägd av AB Örebro Rörmontage med flera. Tränad av Ludvig Colgjini och körd av Adrian Colgjini. Hälsa kretsen kring oktober Kronos. Välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda.
Adrian Colgini kommer glad som en spelman dansande upp i Åbys vinnarcirkel. Ja, ganska glad i alla fall. Grattis! Tack så mycket. Var det skönt? Ja, det var skönt att testa. Fick sätta dit dem igen. Han är ju riktigt bra egentligen. Och sist så var det bekymmer med honom. Och det visade sig att han var sjuk och idag vann tillbaka. Och det är det som är, det är riktigt skönt när de är det. Hur trivs du att leverera under press? Ja, det har väl gjort ungefär hela mitt liv. Jag har alltid tävlat, så det är jag rätt så van med. En av de skillnader, du har lirat ishockey, även hållit på med hästhoppning. Hur man laddar upp inför ett lopp när man är lite favorit eller att det ska gå bra? Nej, det är mer bara att fokusera på sin grej. Alltså, det gör jag för varje tävlingsdag, fokusera på varje häst. Liksom. Jag har knappt tänkt på att jag var så stor favorit idag. Alltså, så, det, man får absolut inte tänka på det. Hur tänkte du när du körde framåt? Ville du överta ledningen? För det var ju en tuff körning. Kommer man att tänka att Olle Bender ville köra i spets? Men... Nej, det visste jag inte. Men de körde från start och de plockade upp i första sväng. Jag tänkte det upp på stretch och de vet att jag har en bra häst. Så jag tog det rätt så lugnt och körde när de hade kört färdigt. Och det löste sig perfekt för mig i alla fall. Åby Stora Pris nästa lördag. Joke Face blir klar i eftermiddag. Hur är läget med honom? Det är väldigt bra. Han gick ett jobb hemma igår. Pappa körde och han kändes riktigt, riktigt fin. Alltså det gjorde han inför Mikkel också, men då började han hosta efter jobbet och då hade han slem i halsen. Så han känns jättefin nu och allt ser bra ut. Så peppar, peppar. Hur har du laddat upp med Mafioso Face som ska vara med i Citytravet? Det är ju inte riktigt lika långt. Nej, men han är ruggigt startsnabb. Jag tror det är ett perfekt lopp för honom, 250 meter. Då kan han flyga på lite. Kan du komma tillbaka hit ikväll? Det blev väldigt svårt. Kanske Preben Sör, vi kommer tillbaka med Rebecca Diasel och sen i efter V86. Hon är i rik och skorna på henne idag och sen igen. Lycka till då, grattis. Tack så mycket. Hela inleddes med en klar favorit och Tober Kronos som Adrian Colgini tog det lite försiktigt med inledningsvis. Lät dem köra nio där första fem. Sen tog han över ledningen och så blev det så enkelt. Ja, fick bestämma och drog i hårt tempo sista 700 meter och var helt överlägsen. Efter segern totalt för Tober Kronos i hans 29:e start. Och det var nog en av de lättare vinsterna. Ja, det var nyttigt för hästen. Han har fått gått några tuffa lopp på slutet så det här var nyttigt. Mm. 6 online Damour 2, 7 Need for Speed 3, 1.45 är vinnaravset, tvillingen 5.65, 9.37 och 43. Tiden blir 13,2 och utgångsvärdet på V86 10 kronor. Tränad av Ludvig Colgini och körd av Adrian Colgini. Titta till systemnedräknaren, omsättningen 16 274 000. Det är kvar 429 437 system, 10 kronor alltså värdet efter 3 oktober Kronos vinst i V86. 86-1. Och då gör vi så att vi trampar vidare mot V86-2. Det är inte så många hästar med, men ett par riktigt fina i detta lopp som